Ska jag bara testa utrustningen här? Klockan är ju så gott som slagen, men jag ser att alla inte är riktigt inloggade än. Trevligt att se dig, Rolf. Du är den enda som deltar digitalt idag. Du är varmt välkommen. Ja, vi har några stycken kvar, ja. Mm. Jag kan ju prata så länge medan vi väntar på att de sista de blir inloggade. Som ni alla vet så restriktionerna har ju släppts ganska mycket ut i samhället, och det innebär ju då att vi valde att släppa det här i fullmäktige. Det innebär att alla ersättare är varmt välkomna att delta på fullmäktige, precis som goda gamla tider håller på sig. Och åhörarna är självklart välkomna även nu. Det enda är ju att åhörarna fortsätter vi att hänvisa upp till balkongen. Vi har ju inte heller gemensamma pauser, men det visste ju, det var det vi föredrog. Och så tar vi ju då korta aktioneringar när vi behöver detta. Fejkorna är där nere, så när ni känner att ni är mogna så tar ni er fejka. Kaffe är där också, lite att dricka. Det är mycket folk ikväll. Nu börjar det att närma sig. Men jag kan hälsa er alla varmt välkomna till kvällens fullmäktige. Hälsa välkommen till våra tjänstemän och vår kommunchef. Varmt välkommen. Vi har Johan Lindberg från Helsingborg, sekretariatchef för familjen Helsingborg. Kommer vi att höra mer från dig alldeles strax. Ibland kan det bli så att tekniken strular. Vi löser det. Men ni hör mig tydligt. Det är ingen som reagerar, så jag... Ja, då ska jag inte prata högre eller mer. Du hör också, Rolf. Ja då, inga problem. Ja, det är gott. Är det någon som har problem med att logga in, eller alla som ska vara inloggade är inloggade? Snart, hör jag. Är vi redo? Jag hörde ni. Vi är redo. Då hälsar jag er alla varmt välkomna. Och så förklarar jag mötet för öppnat. Vi ska ha en godkännande av kallelsen. Kungsgörelse om sammanträdet har anslagits på kommunens anslagstavla den 15 februari 2022 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersättare samma dag, var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes Tidningar den 18 februari 2022. Kan vi med detta godkänna kallelsen? Ja. Svaret ja. Då kommer vi till ett upprop av ledamöter. Linda, varsågod. Tack. Jag ropar upp er som är tjänstgörande. Vivica Andreasson, Jan Karlsson, Martin Sjöström, Janet Norbeck, Joakim Sandberg,
Roger Nilsen, Annika Fink, Myra Tespalchi, Åsa Holmén, Bodil Hellberg, Hans Sundström, Ronny Sandberg, Mikael Mortensson, Isabella Janko, Bitten Mortensson, Menai Nocik, Lennart Fredriksson, Ottman Atahualbe, Gun Friberg, Daphne Lugici, Lucy Glinka, Johan Bergqvist, Marika Lindberg, Peter Lindberg, Hampus Sarvin, Sten Hugosson, Jan Hennings, Rolf Lundqvist, Marcus Möller, Tony Wiklander och Harry Rosqvist. Bland de ej tjänstgörande ersättarna har jag noterat Ulf Söderström, Fredrik Karlsson, Monica Glans, Nils-Göran Nilsson, Linda Marie Kamper, Florian Bobosea, Kerstin Andersson, Gunilla Pellinen, Sven Olsson. Ja, det var alla. Är det någon som inte blivit uppropad? Tack för det, Linda. Då kommer vi till punkten nummer 4. Då ska vi ha godkännande av en föredragningslista. Och där kan jag ju meddela att vi kommer under punkten 6 för information från familjen Helsingborg. Och där är vi idag gästade av Johan Lindberg som är sekretariatchef familjen Helsingborg. Under punkten 7 så har vi fått in en avsägelse ifrån Eva Nilsson med Moderaterna som vill lämna som ledamot i BIN. Jag har hört att det även kommer att bli ett fyllnadsval där. Under punkten 8 så har vi två stycken enkla frågor. Båda är ställda till ordföranden i kultur och fritid, Linda Marie Kamper, som är närvarande här och redo till att svara på dessa frågorna. Jag ser. Där. Den första frågan är då ställd ifrån Åsa Holmén, som handlar om våra livsviktiga idrottsföreningar. Och den andra, ska vi se här. Det är också en enkel fråga som handlar om fritidsbanken som är ställd av Viviga Andreasson. Under punkten 9, där har vi en interpellation som har inkommit. Den är från ställd av Österbyalliansen till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg och handlar om matsvinnet. Var står vi i Österbys kommun? Under punkten 17, då har vi fått in tre stycken nya motioner som vi får ta ställning till. Om vi kan skicka dem vidare för beredning. Och sen har vi då anmälning och delgivning där vi har fått en rapport från KPMG. Och jag frågar fullmäktige, kan vi med detta godkänna föredragningslistan? Ja. Det får ni berätta för mig. Så jag ser inte någonstans, det vet ni om, sedan om mig i presidiet. Ni måste berätta för mig att det händer uppe. Roger Nielsen, varsågod. Jag kan inte se där på din skärm. Det är din jag använder. Tack, ordförande. Tack, ordförande. Ja, det lät bättre. Åhörare och ledamöter, ersättare. Nej, jag ville ställa en fråga och det är ju var väldigt svårt för oss att egentligen komma på var vi skulle ställa den. Och vi tyckte detta var något bästa punkten då med föredragningslistan. För denna gången, även denna gången precis som förra vill jag hävda, så har det kommit in ett brev till kommunen där han har velat att ledamöterna i kommunfullmäktige skulle få den här texten. Och då är min fråga, hur gör kommunen med en sån här fråga? Hur får, jag tror han heter Bo Andersson i detta, ett svar från kommunen att det har gått ut till ledamöterna, vad har de gjort med den eller så här va? Hur handhar man det hela så att säga? Jag vet ju att vi har fått utsänt, absolut. Men jag vet inte på vilket sätt ordförande gör du någon återkoppling till den personen eller så här. För vi har ju alla hävdat att det är viktigt med medborgardialog. Och då är det ju en fråga, hur får medborgaren återkoppling på sådana här ärenden så att säga?
Vi kan ju givetvis svara som enskilda. Jag har läst ditt bo och agerat sig eller så. Va? Men gör kommunen någonting? Eller gör nu kommunfullmäktiges ordförande någonting? Det var min fråga på det hela. För det kommer inte med på anmälningar, delgivningar eller någonting sånt heller. Så att... Hur syns det att vi har tagit det i ärendet så att säga? Tack! Tack för det, Roger. Ja, normalt, vi har faktiskt inte haft något arbetssätt kring detta tidigare. Så jag föreslår att jag tar frågan med mig och tar det med presidiet, så återkommer vi med ett svar på detta. Så tittar vi på det. Tack för din fråga. Med detta kan vi godkänna föredragningslistan för kvällen. Var det en tidsrum? Där var den. Bodil Hellberg, varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. I dagens synpunkter från en medborgare så tog vederbörande upp frågan om att flagga för Ukraina. Vilket ju många kommuner i vår omgivning gör. Man flaggar med den ukrainska flaggan för att visa sympati med den svåra situation som Ukraina befinner sig i. Jag tror att vi alla i Sverige känner med Ukraina. Och det är ett litet, litet, en liten, liten sak vi kan göra, det är att hissa deras flagga. Och det är ju inget punkt på dagordningen, men jag undrar ändå, finns det inte någon möjlighet att vi kan ta ett sådant beslut ikväll? Jag skulle gärna vilja att vi kunde detta. Tack för det, Bodil. Nej, det är ingen möjlighet att vi kan ta ett sådant beslut ikväll. Men jag kan ju säga att det är ju inte, nu inte någon av oss här som inte har våra tankar i Ukraina och det som händer här. Jag vet inte om kommunen har någon flagga. Men jag kan ju... ser ju här att vi har både, vi har ju vår kommunchef och vårt kommunalråd här i lokalen. Jag kan tänka mig att de tar frågan med sig. Jag vet att de redan har pratat om det. Så jag låter er ta ett samtal kring detta. Kommer ni säkert fram till något klokt? Jag tror vi alla hade önskat att vi hade kunnat gjort mer. Ja, det är en väldigt trist situation. Petter Lindberg begär ordet. Nu ser vi det. Tack ska du ha. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det är inte ofta vi håller med Liberalerna, men för den gångens skull så gör vi det. Och skulle det finnas en möjlighet till det så är vi absolut bakom det. Tack för det, Peter. Tony Wiglander vill också. Jag tror inte att alla där hemma hörde vad Tony sa. Tony, han säger att han tror inte att det finns några flaggor kvar i ja. Men vill man prata får man gå till talarstolen för att alla skulle kunna höra vad vi säger. Men jag hörde vad du sa. Ronny, varsågod. Tack så mycket. Där, så ja. Tack så mycket, fru ordförande. Nej, det är så att det är inte så enkelt att flagga med den ukrainska flaggan då vi inte har en sådan. Och precis som Tony Wiklander säger, det är inte enkelt att beställa. Det finns inte att få tag på just nu. Tack, Ronny. Ja, du bekräftar det som Tony sa, ja. Precis, så är det. Ja. Ja, det är en jobbig tid. Det är oroligt för allihopa. Jag samtalar precis innan mötet här med fullmäktigeledamöter som sa, gud, alltså ska vi sitta här ikväll och ha detta möte när det händer sådana stora hemska grejer där ute. Det känns så meningslöst, men vi måste ju låta livet gå vidare här hemma. Det är ju nog det vi kan göra bäst just nu.
Men ja. Ja, det blir ett långt förtal. Men jag tackar för allas åsikter. Och så frågar jag fullmäktige. Kan vi med detta godkänna föredragningslistan? Ja. Svaret var ja. Nu ska vi ha två ledamöter. Ska jag bara ha rätt i mina papper här. Jag är bläddrat loss. Vi ska ha två med ledamöter att justera protokollet. Och vår föreslagna tid är redan nu här på torsdag den 3 mars klockan 12.00 på stationen. Vi har fått in ett förslag och det är på Gun Friberg. Kan vi få ett förslag till? Hans Sundström. Hans blir det. Ja. Kan fråga fullmäktige. Kan fullmäktige bifalla detta? Ja. Svarade jag. Så, nu är vi här, Johan Lindberg. Då är vi på nästa ärende, det är ärende nummer 6. Och här ska vi få information från familjen Helsingborg. Varsågod, Johan. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma hit. Jag ska berätta lite om vad vi har gjort tillsammans. Nu är en av 11 medlemskommuner i familjen under 2021. Påminna lite kort om hur vi är organiserade, hur vi samarbetar tillsammans. Och så ska jag avsluta med att påminna och bjuda in till den där familjedagen som vi ska genomföra ihop den 3 juni. Men först bara säga att jag tycker det är väldigt meningsfullt att vara här i. Jag förstår att man kan känna så att det känns. Men just ikväll tycker jag det är väldigt meningsfullt att praktisera demokrati, tänker jag. Så det är roligt att få komma hit till. Det är ett motstånd i det också att fortsätta. Mina barn har stått här och spelat trumpet och sådär. Jag är uppväxt i Kvidinge och har bott i Östorp i en herrans massa år. Så några av er känner jag igen. Ja, familjen, vi kan byta bild. Vi har tillsammans inför denna mandatperioden tagit fram en utvecklingsplan där det finns en vision för familjen på lite längre sikt och det finns liksom inriktningar vad vi vill jobba tillsammans med för utvecklingsområde. Familjen är ju en slags ett sätt att jobba regionalt, att vi tar ett större grepp än den enskilda kommunen. Kommunmedborgare pendlar och pluggar och så på olika ställen. Och tillsammans som kommuner så kan vi göra mycket för invånarna genom att samordna oss. Visionen säger då att vi ska fortsätta vara mångsidiga, för det är vi ju. Det är skillnad på att vara en liten kommun och vara en stor kommun. Det är skillnad på inland och kust och sådär. Vi har olika industrier och olika företag i våra kommuner. Men det är viktigt enligt den här visionen då, att vi är sammanhängande. Och då är det ju klart att det vi har jobbat med alltid är kollektivtrafik. Men det finns ju så mycket annat som får oss att hänga ihop. Vi hade ett kulturkort i somras till exempel inom hela familjen. Vi vill vara innovativa och spännande. Och syftet är ju att liksom skapa livskvalitet för invånare och se till att företagen mår bra här. Så har vi 4 fokusområden. Livskvalitet som är väl det invånarnära fokusområdet. Företagsamhet, infrastruktur och digitalisering. Hur är vi då organiserade? Det finns en styrelse. Åstorps 2 representanter sitter här, Ronny och Roger. De träffas varannan månad ungefär över året. Så det är 2 ledamöter från varje kommun. I vissa delar av landet i samarbeten så har man lite olika antal ledamöter beroende på hur stor kommun det är. Men så har man inte valt att göra i familjen, utan det är samma antal röster liksom, oavsett kommunstorlek. Sen har vi en kommundirektörsgrupp där Jonas är med som träffas nästan varje månad. Det är sommaren. Så där är det uppehåll, jul. Och under det så finns det, och det återkommer jag till då, en massa nätverk mellan verksamheter och professioner. Det finns samarbetsorganisationer, liksom både bolag och så, kommunalförbund. Och en del projekt som vi sätter igång ihop. Och så har vi ett utskott som politiskt utskott som rör kollektivtrafik för att kunna möta regionens politik som Ronny leder. Det utskottet.
Och så finns sekretariatet och det är medvetet hållt väldigt lite. Jag jobbar där och jag har en kollega som heter Anna Rydberg som jobbar deltid där också. Som håller, försöker stötta då kommundirektör, styrelse och de här nätverken i sitt arbete. Och där finns en bra poäng tror jag i det att vi håller det litet. Det som vi gör tillsammans ska göras ute mellan verksamheter och inte i en slags ny organisation som ligger bredvid kommunerna. Utan det ska göras mellan verksamheterna i sig, det vi gör ihop. Och som jag nämnde då har vi kunskapsnätverk, ett 40-tal inom olika områden. Vi har samarbetsorganisationer som är mer formaliserade. Då kan det vara att vi har avtal ihop om en tjänst eller någonting. Vi har ett bolag tillsammans. Alla kommuner är inte med i allt. De flesta kommuner är med i alla nätverk. Men alla kommuner är inte med i alla samarbetsorganisationer. Och där är också en point i familjen Helsingborg som inte alla samarbeten har. Och det är att vi har en ganska hög grad av frivillighet. Såklart under ett ansvar. Man kan inte bara plocka russin och kakan. Men där är ändå en hög grad av frivillighet från kommunen att vara med eller inte vara med. Det tror jag gör att vi är hållbara på lite längre sikt. Och så har vi test- och utvecklingsprojekt då. Som är en ny arbetsform som vi införde inför den här mandatperioden. Och de där testet, vi sätter av 4,5 miljoner per år, eller har gjort hittills. Budgeten totalt sett för familjen är 7,5 miljoner kronor. Så det är ju merparten av pengarna då, över 50% som går till de här test- och utvecklingsprojekten. Och det är ju för liksom sätta igång bra saker i förhållande till den här utvecklingsplanen som vi har. Det vi vill se ska hända, ska kunna förverkligas. Här är några exempel då. Om ni tittar så kan man se redan på titlarna på att det handlar om ganska mycket olika verksamheter i en kommun och olika saker. Det finns en del kring turism, självmarknadsförande regionen, Rönneå-projektet som ni är inblandade i. Rönneå är ett exempel där våra pengar från familjen Helsingborg används som medfinansiering i ett LIDER-projekt, så det har växlat upp och blivit mycket mer medel. Det är också ett exempel på det där med att jobba regionalt ihop. Rönneå-projektet berör, vad är det, 4 av våra kommuner i familjen. Men alla 11 ställer ju upp på det projektet för det utvecklar en ny destination som lockar folk till familjen. Och det kan ju sin tur om vi jobbar smart ihop liksom spilla över även på Höganäs till exempel. Så det är typiskt sånt där regionalt projekt som är bra. Sen har vi ett par projekt som handlar om företagsutveckling, företagsklimat, digitalisering inom socialtjänsten. Ett par stycken som handlar om kultur. Ett som vill lyfta kultur och industri av, till exempel Nyvångshögen har nämnts i det sammanhanget. Som ett exempel på ett kulturarv som kunde ta mycket större plats och som är attraktivt för besökare att komma och titta på. Perstorp är en annan sån plats som man skulle kunna lyfta. Det var några exempel då. Och nätverken som ni ser här är också har klustrat lite nätverk. Det är ju i princip alla områden som kommunen har egen verksamhet i. De är absolut olika liksom, djupa i sitt arbete och så. Men och vissa har ju egna verksamhetsplaner, drar ihop pengar från förvaltningarnas budgetar till en egen samordnare i familjen och så. Och vissa träffas mer för att man ska kunna få stöd när man skriver ett remissyttrande eller så. Så att de är på lite olika nivåer, men det får ju komma underifrån från de verksamheterna när de ser sina behov och utvecklar det. Ja. Och sen de där samarbetsorganisationerna som är lite mer formaliserade då. Här är några exempel. Högst uppe så är det vuxenutbildningens gemensamma sida för de 11 kommunerna. Det finns ett förslag nu, eller en idé om vi ska utveckla en gemensam ansökan också för elever. Men där kan man se alla 11 kommuners utbud. Och det var vi, sägs det, först i Sverige med att ha. Att om jag bor i Åstorp så har jag möjlighet att söka en utbildning i Ängelholm också. Inom vuxenutbildningen. Och det är ju en rätt stor skillnad för en kommuninvånare. Att ha en kommuns utbud eller ha 11 kommuners utbud.
Det är vi lite stolta över att vi har. Längst, eller ut till vänster, så biblioteken. Det är också det här, jag kan låna där jag kan gå och låna på min arbetsplats eller där jag jobbar på den orten, och så kan jag pendla hem och så kan jag lämna tillbaka boken på det biblioteket. Så de är väldigt starkt integrerade. Vi har också möjlighet att köpa upp liksom digitala tjänster och så tillsammans till bättre pris genom att vi är några stycken. I mitten ligger där HR Service Center. Det är ett pensionscenter för löner och pensioner. Och det är ju mer för att tjäna både kvalitet och pengar, att vi blir effektivare ihop. Ibland i det där fallet så tänker man det. Nere till vänster så ligger en sajt som handlar om att rekrytera familjehem, som är en nyhet för i fjol, där vi gick tillsammans ihop och försökte hitta nya familjehem. Och längst ner till höger är det där kultursommarkortet som jag nämnde innan, som kulturcheferna har utvecklat tillsammans. Och så några då som är lite mer 2021-händelser. Jag har nämnt familjehemsrekryteringen. Vi har också haft ett utvecklingsprojekt som hette YH-accelerator, alltså yrkeshögskola som studieform. Har vi haft lite platser och lite elever som har gått jämfört med hur Sverige har det i stort. Och det gäller både Skåne och det gäller nordvästra Skåne. Så Region Skåne jobbar hårt för detta och vi har satt igång ett arbete där vi försöker matcha företagen med utbildningsanordnare från hela landet och försöka locka hit dem till att söka utbildningar här. Två arbetsområden har fördjupats. Arbetsmarknad och vuxenutbildning och näringsliv och destination har gjort en ny typ av handlingsplaner som är mer konkretiserad än tidigare. Så där tar man steg fram på de områdena. Vi har gjort en del i förhållande till pandemin. Kanske framförallt gentemot företag. Vi har också haft en kampanj som heter Naturnära äventyret med hjälp av influencers så under hösten som försökte stötta destinationsföretagen. Liksom. Och sen har ett par kommuner gått med i våra samarbetsorganisationer. HR Service Center har fått tillskott av Perstorp och Bjuv. NSVR har fått tillskott av Örkelljunga. Och när det gäller arbetsmarknaden, jag sa att vi har fördjupat där, så en del av det arbetet har varit att vi har haft kontakt med SKR som i sin tur har haft kontakt med regeringen. För våra kommuner, vår styrelse och våra personer som jobbar med arbetsmarknadsfrågor har sagt att vi skulle gärna ta ett större ansvar för vissa målgrupper som står utanför arbetsmarknaden. Vi tror att eftersom vi har Vux och SFI i vår verksamhet att vi har en möjlighet att göra någonting som kanske inte AF har haft. Så det har varit en debattartikel i Dagens Samhälle och sådär. Det jobbar vi fortsatt på. Och sen är det där att ibland behöver vi samla oss så att vi hjälps åt att skriva underlag när det gäller stora regionala frågor. Och det ena vi hade i fjol, det var ju regionplanen. Det är första gången Skåne har gjort en regionplan. Det är en slags översiktlig plan som ska stötta eller bygga under kommunernas översiktsplaner på något sätt. Och där har vi ju kunnat jobba, klura och formulera oss så tillsammans i familjen för att hitta rätt i förhållande till regionen och lämna våra synpunkter. Vi har gjort detsamma när det gäller transportinfrastrukturplanen. Det är klart att det är skillnad för oss och många av kommunerna att komma som ensam kommun och prata med Trafikverk och regionen eller komma som 11 kommuner. Och det försöker vi nyttja tillsammans. Mm. Ja. Och så tänkte jag skulle avsluta med, och jag tror ni har fått ut den här, jag hoppas det, en inbjudan till familjedagen, den tredje. Den har blivit uppskjuten ett gäng gånger. Nu tänker vi köra. Och det där blir en möjlighet att se helhetsbilden av vad familjen Helsingborg gör, alltså vad vi gör tillsammans. Få ett helikopterperspektiv för det. Så man kommer och det blir både hälften inbjudna ungefär tjänstemän från nätverk och projekt och samarbetsorganisationer. Och andra hälften är ni i fullmäktige och KHS. Så. Alla kommunledningar också inbjudna, alltså kommunchefer och deras ledningsgrupp är också inbjudna. Men vi ska mötas, vi ska få höra om projekten, vi ska få höra om hur vi faktiskt samarbetar i praktiken och vad det är för nytta med det.
Och så ett par inspirerande föreläsare som kan putta på oss lite också under dagen. Så jag hoppas verkligen att ni kommer. Tack så mycket. Nämen, tack ska du ha, Johan. Det går bra att ställa frågor till Johan om någon önskar. Det går jättebra. Nej, Johan. Jo, det var det minsann. Ja, vi ska se här. Vivica Andreasson, hon har begärt ordet. Ser jag där. Varsågod, Vivica. Tack, fru ordförande, kärledamöter, ersättare och åskådare. Johan, om du tänker då Åstorps kommun, utifrån ditt perspektiv, vad tycker du vi kan göra bättre? Jag ställde en fråga till NSR och de sa att vi borde sortera bättre på våra äldreboende, vilket är igång. Så det finns alla möjligheter att påverka oss här och nu. Jag tycker nog att alla, det gäller inte bara jag, Stoff, nu är jag jättediplomatisk, yeah. Men jag säger alla kommuner behöver ta ansvar för hur vi använder vår samverkan. Alltså den här samverkan är lite unik. Veckan före sportlovet här då, så träffar vi Karlstadregionen som också försöker bygga en samverkan. Och de kommer till oss och säger att hur har ni gjort? Ni är en förebild, vi måste få veta mer. Och vi träffar Skåne Nordost som är våra grannar här då, veckan innan det. Och där är någonting i det vi gör som är bra och speciellt. Men det gör inte sig självt, utan alla måste vara med och bidra och ta plats. Och det tror jag är det viktiga, att vi engagerar oss i samarbetet. Tänker du på marknadsföringen av initiativen som finns? Jag tänker både på det och komma med idéer om vad vi kan göra ihop. Alltså, man måste ju fundera som kommun, vad vill vi med familjen Helsingborg? Hur vill vi utveckla vår region liksom? Vi tar den bollen. Tack. Ja. Tack för detta, Vivica. Peter Lindberg, varsågod. Tack för det, fru ordförande. Och tack för föreläsningen, Johan. Som du säkert vet så är vi ju tre jämstora block här i Åstorps kommun. Och ett block är ju utan representation. Och jag ska inte säga liksom att vi lämnas helt utan, vi får ändå löpande information. Men det är, vi är väl inte riktigt lika informerade som de två övriga blocken. Så jag skulle kunna haft många frågor här, men jag ska inte upphålla. Jag ska ha en fråga bara. Och det jag tänkte där under vision och utvecklingsplanen 2020-2023. År 2035 ska familjen Helsingborg, och det är den här, upplevas som en mångsidig och sammanhängande stadsbygd. Och jag tänker just, du hörde Roger innan med skrivelsen som hade kommit om jordbruksmarken. Så jag ville liksom bara höra hur den visionen ser ut. Liksom, är det mer bara ord eller ni vill att det ska vara sammanbyggt? Alltså det är ju... Ska jag prata i mikrofonen? Ja, tack. Det ska man ju börja med att säga. Det är ju inte min vision, utan det är ju en politisk styrelse som har tagit den visionen. Och som faktiskt, om ni var med båda, var ju med och fick skriva med röd och grön penna i texten. Nej, det där tycker vi inte, och det är stället och så. Så det var ju ett gemensamt verkligen arbete att göra det. Om man plockar ord, mångsidig, sammanhängande och stadsbygd, ska vi ta de tre orden, så tänker jag att mångsidig, det är ju egentligen bara respekt för varandra och varandras styrkor och att vi ser olika ut. Det är ju en del i hur vi ska samarbeta och vara gentemot varandra. Inte se det som ett problem att vi inte är riktigt likadana. Det är ju en signal till oss själva egentligen. Men det är väl också kul som invånare att det finns lite olika saker att göra och besöka och olika sätt att bo och så. Sammanhängande är det centrala. Det ordet har jag alltid, om jag tittar tillbaks, nu har jag bara varit med 4 år, men om jag tittar tillbaks har ordet sammanhängande, Ronny, visst har det varit med i de här skrivelserna alltid. Och det betyder ju egentligen att vi ska koppla ihop oss bättre. Och då kan det ju vara, från början var det mycket infrastruktur det handlar om. Alltså tågen och bussarna, E4 vet jag, man jobbar hårt med, Örkelljunga och så.
Men sen har det ju blivit annat kring det också. Både på skolområdet, man kan säga gymnasie, till exempel gymnasieantagning har vi tillsammans. Vi har sådana utbildningsmässor för gymnasieelever ihop. Det är ju ett sätt att bli sammanhängande. Och det finns det ju på, vad jag sa om vuxenutbildning och sådär. Så där kan vi göra på fler områden. För jag tänker, när jag bodde här i Åstorp, när mina barn var mindre, så använde vi ju 4-5 kommuner i veckan för att fixa vårt jobb och var barnen plugga och våra fritidsaktiviteter och så. Och det är ju positivt. Det bör vi ju kunna underlätta ihop. Tackar. Tack för detta, Peter. Frågar du så blir det ju långa svar. Och så. Ingen som har någon mer fråga? Johan? Nej. Då vill vi tacka dig, Johan, för den informationen. Tack för att jag fick komma. Det är intressant. Tack. Ja. Och vi går vidare i programmet. Vi kommer ner till punkten 7 och där har vi en avsägelse som vi har fått in ifrån Eva Nilsson som avsäger sig platsen som ledamot i bildningsnämnden. Jag frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bevilja detta? Ja. Svarade jag. Vivica Andreasson har begärt ordet. Varsågod, Vivica. Tack, fru ordförande. Och jag skulle vilja föreslå Jim Fri till ledamot i bildningsnämnden efter Eva Nilsson. Tack. Ja. Ni hörde Vivicas förslag. Jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla detta? Ja. Svarade jag. Då kommer vi till ärende nummer 8 och då är det en enkel fråga som vi kallar det för, ska vi se här. Vi har en inkommen fråga och vi börjar med Ösa Holmén, Liberalerna, som har ställt en fråga till Linda-Marie Kamper som är närvarande här ikväll och svara. Så jag låter ordet gå över till dig, Linda-Marie. Varsågod. Tack så mycket för ordet, ordförande. Precis som du, Åsa, så tycker jag att föreningarna är jätteviktiga för Åstorps kommun. Och jag håller absolut med dig om att både bordtennisen och gymnastiken har undermåliga lokaler så som det är idag. Vi går från att ha 4 stycken hallar som det ser ut nu. Då menar jag fullplanshallar. Vi har Rågen, vi har Hyllinge, vi har Kvidinge och så har vi sporthallen. Tingdalshallen är redan i bruk för skolans verksamhet och föreningarna är på väg in. Till hösten kommer vi till att ha Arena Åstorp där det kommer finnas 2 stycken planer som är möjliga att använda. Vi går alltså från 4 planer till 7. I höstas, 19 och 20 oktober, så hölls det dialogmöten med föreningarna hur de tänkte kring sin framtid. Vilka behov de hade kring hallar, klubbrum. Andra tankar hur man skulle vilja kunna förbättra möjligheterna för sina föreningar. Detta redovisades på nämnden i november. Det arbetet som kommer nu inför höstens fördelning av tider i våra hallar, det pågår i förvaltningen. Man använder sig av framtagna fördelningsprinciper där man försöker göra det så bra som möjligt för våra föreningar som det går. Föreningarna de ansöker om tider, var vill de vara, vad har de för önskemål kring det här med hallar för att kunna utveckla sin verksamhet. Och detta arbetet pågår just nu. Dialog tillsammans med föreningarna. Jag ställer frågan varenda gång vi träffas. Har ni pratat med föreningarna? Vad säger de? Hur tycker de? Jag försöker vara ute och fråga föreningarna hur de tänker kring de här bitarna. Jag ser att till hösten så kommer våra föreningar kunna ha andra träningsmöjligheter. Det är fantastiskt att gymnastikföreningen kan ha den verksamheten de har med de utrymmena de förfogar över. Likadant med bordtennisen. Superfina resultat utifrån de träningsmöjligheterna som de har idag. Men till hösten
så kommer det till att vara förbättrade möjligheter för våra föreningar. Tack så mycket. Tack för detta, Linne-Marie. Då går ordet till Åsa Holmén. Varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter och ersättare och alla som är med och lyssnar. Det här är en oerhört angelägen fråga för oss liberaler då vi initierade genom en motion redan 2014 att vi skulle bygga en ny idrottshall. Och den kom ju senare, som alla vet här som sitter i fullmäktige, att hamna på Bjärshög. Och har fram till nu gått under namnet arrangemangshall. Det är möjligt att det är klubbat och klart vad den ska heta utåt sett framöver, Åstorp Arena. Och det kan väl vara ett passande namn. Vi har i det läget då när vi hade en diskussion om ny idrottshall även lanserat behovet på Tingdal för de elever och även idrottsutövare som har behov av en hall i det området. Men att vi alla, oavsett om man är motionär eller om man är elitidrottare, ska kunna nyttja våra nu snart 7 hallar som du nämner, Linda-Marie. Och jag är ganska medveten om vad ni gör i Kultur- och fritidsnämnden. Och har sett under hösten att det har varit ett möte med 6 föreningar kring den nya hallen på Bjärshög. Den typen av möte har inte förekommit i Kultur- och fritidsnämnden tidigare. Så det är ett lovvärt initiativ och väldigt nödvändigt. Och jag hoppas att nämnden i sin helhet också blir inbjuden till dessa dialogmöten med våra viktiga idrottsföreningar. Och bordtennisen och gymnastiken har ju blivit lovade en ny ändamålsenlig lokal. Och det har varit olika diskussioner genom åren. Bordtennisen var ju tanken att de skulle in i den här arrangemangshallen på Bjärshög. Och sen har då förvaltningen eller politiken, det vet jag inte, Linda-Marie Kamper, vad jag ska säga i det läget, svängt och sagt att troligtvis ska bordtennisen lämna sina lokaler på sikt och befinna sig i Rågenhallen. Det finns i alla fall en diskussion om det och det är ju viktigt att ta den diskussionen vidare med just bordtennisen så de är delaktiga och att de förstår varför de inte kan vara i den nya hallen på Bjärshög. Och blir i så fall, i en diskussion i alla fall, förvisade till Rågenhallen. De är ju idag ordförande i oerhört undermåliga lokaler. De är ett skyddsrum under Håganässkolan. Och det är bra att vi är överens, Linda-Marie, om att det här är rent bedrövligt. De har kämpat för sin möjlighet att bedriva sin idrott under ganska lång tid, ungefär 15 år. Och möjligtvis då kommer vi kunna se någon typ av förändring för bordtennisen och även för gymnastiken och för andra föreningar lagom till valet 2022. Som vi har längtat, ordförande, och allting kommer på plats augusti 2022. Den här fördelningsprincipen som Linda-Marie nämner har ju inte funnits i kultur- och fritidsförvaltningen, utan det var ett väckt ärende på februarimötet från Liberalerna. För att ta fram den principen så alla är medvetna om vad som gäller när vi då ska fördela de olika hallarna.
För det måste bli mer likvärdigt. Det kan inte vara så att vissa föreningar har större möjlighet att hävda sig än andra som är lika duktiga på den nivån som vi kallar för elit. Och gymnastiken har vi haft uppe här tidigare och de kommer troligtvis hamna i sporthallen och det kommer också ske till hösten 2022. Så att vi går från bristande hallar till rätt många hallar. Vi bygger en dubbel så stor hall på Bjärshög. Trots detta får inte flertalet föreningar som vill in till arrangemangshallen tillträde till den hallen. Och detta måste politiken genom sin förvaltning kommunicera till de föreningar som blir drabbade av detta. Det ska inte kunna utläsas någon annanstans i någon tidning eller på något nämndsmöte var de olika föreningarna ska hamna. Så lovvärda initiativ att ni för från hösten i november dialog med idrottsföreningarna. Det instämmer jag i att den dialogen är väsentlig. Fortsätt med den. Involvera fler i den dialogen. Involvera hela nämnden, inte bara delar av arbetsutskottet. Och se till så att idrottsföreningar får komma till tals. Och det måste också motiveras varför de inte får hamna i vissa hallar. Och hur det kommer att se ut framöver. För det handlar ju också om hallarna ser olika ut. Arrangemangshallen ska ju ha vaktmästare. Det ska kanske inte de andra hallarna ha i den utsträckningen. Så det är klart att hallarnas betydelse ser olika ut. Jag tackar för svaret, Linda-Marie, och följer detta med stort intresse. Det har jag gjort sedan jag skrev motionen 2014 om den här arrangemangshallen. Och sen följde vi liberaler upp med en motion om Tingdalshallen. Tack så mycket, ordförande. Tack för detta, Åsa. Ja, det blev ett långt anförande. Du ställde en fråga och du fick svar. Det är väldigt brett. Men ja, Linda-Marie, du vill gärna svara. Replik på den. Tack så mycket, ordförande. Jag tänker att den nya Arena Åstorp, jag ska vända mig med att säga det också, ska väl vara till för alla våra föreningar. Alla våra föreningar har möjlighet att boka kommunens hallar. Dagtid används de av skolorna och kvällstid och helger ska de användas av våra föreningar. Sen är det upp till förvaltningen tillsammans med föreningen att hitta så bra lösningar som möjligt. Det är så att vissa föreningar, de behöver ha sina saker uppsatta i lång tid innan och det ska stå kvar, då är det kanske inte så lämpligt att först kommer det handboll, sen kommer det jiu-jitsu och sen är det innebandy och sen är det bordtennis. Utan det finns ju ett flöde i detta som man måste jobba med. Och det kan ju vara så att faktiskt att Rågenhallen kan vara ett bättre alternativ eftersom man kan ha större tillgång och större möjligheter att ha sina utrustning uppe där. Jag vill också säga att vid mötet i oktober så var bordtennisföreningen tydliga med att de vill gärna fortsätta ha kvar sin lokal på Haganässkolan eftersom den gör ju att det är tillgängligt för spontanspel och att man kan åka och träna när man vill utan att boka. Så den är inte bra och den är inte bra för att utveckla verksamheten, men den är ändå bra att ha tillgång till. Tack så mycket. Tack så mycket, Linda-Marie. Kan vi med detta anse denna frågedebatten får avsluta. Svarade jag. Då har vi nästa enkla fråga ställd av Moderaterna. Och den är ställd också till kultur- och fritidsnämndens ordförande Linda-Marie Kamper. Och det gäller Fritidsbanken. Och Linda-Marie är redo att svara på denna. Varsågod, Linda-Marie. Jag glömde att säga att det är Vivica Andreasson från Moderaterna som har ställt. Ja, Fritidsbanken. Kommunfullmäktige tog beslut i sin budget att ge kultur- och fritidsnämnden i uppdrag att starta upp en fritidsbank i Åstorps kommun.
Fritidsbanken jobbar för rörelseglädje för alla. Stora, små, boende i Kvidinge, boende i Hyllinge. Tanken är att alla ska kunna inkluderas och få möjlighet till att utöka sin rörelseglädje. Din fråga, Vivica, är hur vi kan säkerställa att en verksamhetsledare som anställs är öppen för breda arbetsuppgifter. I annonsen som har lagt ut så hittade jag meningen att utveckla samarbete och relationer med kommunens förvaltningar, verksamheter, med föreningar och näringslivet med flera. Jag tycker att man söker i sin annons en person som är beredd för ett brett uppdrag. Läser man på fritidsbankens beskrivning, så även där kan vi läsa att du ska kunna möta alla människor i ditt uppdrag. Skapa kontaktnät, bygga broar. Jag har stort förtroende för att förvaltningen kan hitta en person som kan skapa goda förutsättningar i det här uppdraget. Tack för detta, Linda-Marie. Jag ser Vivica, hon gör ordet så bra. Varsågod, Vivica. Tack så mycket, fru ordförande. Jo, jag har också stort förtroende för tjänstemännen och även för mina medarbetare på jobb. Men det hindrar inte utan att man ibland kan utmana lite grann i form av att poängtera. Det är ändå en investering på 700 000 som vi gör. Och jag vet också att vi för ett par år sedan pratade om Tryggar Åstorp. Och utifrån det blev det sen samverkan i Åstorp. Och när jag läser annonsen så ser jag inte samverkan i Åstorp nämnas. Det kan tyckas som en liten detalj, men för mig börjar det uppifrån med en vision. Vi har en vision 2030 där vi pratar om god livskvalitet och så vidare. För mig handlar det om att ta med det hela vägen, för det blir väldigt lätt. Jag är glad, Linda-Marie, över ditt svar och jag förstår precis vad du menar med den här bredden. Men det är så extremt viktigt att tänka ännu bredare. Till exempel inte glömma våra äldre. För det blir rätt så lätt att man tänker det här är för ungdomar. Men vi har också ett gäng äldre som tycker om att röra på sig. Men det gäller också att bjuda in dem. Det handlar också om, som jag vet vi här uppe för socialnämnden senast att diskutera, kring språk, integration. Det här kan vara en väg att hitta nya platser, mötesforum. Så att vad jag är ute efter är att om man står och är anställd på ett visst vis, utifrån en viss tjänstebeskrivning, så det är så himla viktigt att uppdragsbeskrivningen är så bred så man även kan ta till sig andra arbetsuppgifter utifrån om det blir luckor, så man hälsar andra välkomna in även om det inte just är specifikt inom mitt område. Så att egentligen var det jag bara ville belysa med den här frågan, och jag tackar så mycket för svaret, Linda-Marie. Jag passade på frågan när jag visste att Åsa hade dig här. Tack. Tack för detta, Vivica. Kan vi med detta anse denna frågedebatten för avslutad? Svarar jag. Då går vi vidare till ärende nummer 9. Och det är en interpellation ställd av Östervalliansen till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Och den handlar om matsvinn. Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket, fru ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Matsvinn, var står vi i Östorps kommun? Ni beskriver ju lite i er interpellation. Jag kan väl säga så här att vi har inga politiskt formulerade mål specifikt om matsvinn. Men det mål som relaterar mest till matsvinn är kommunens miljö- och klimatmål som säger att vi ska minska kommunens miljö- och klimatpåverkan. Till detta mål så används kommunens totala matsvinn omräknat till kronor som nyckeltal för uppföljning. Sen givetvis relaterar jag även Åstorps vision 2030 och inriktningsmål till detta arbete som ni beskriver i interpellation. Tyvärr har ju arbetet med matsvinn påverkats av pandemin, och det framgår ju också av de svar som jag har lämnat. Man kan väl bara sammanfatta det med att förhoppningsvis så har pandemin, börjar den avta påverkan på verksamheter, och då är det bara att ta nya tag framåt.
Matsvinn är ju ett bra mätetal ändå, för det är ju någonting som är konkret att ta på. Och det tror jag är viktigt liksom, att ändå fokusera på det här. Sen hänger det ihop med så mycket annat. Matsvinn kan ju liksom vara hur man liksom trivs med ätandet, hur man har en god miljö till detta och allt sånt här på olika sätt. Så att, och det beskrivs lite i svaren och sådant också, att vi har ett rätt så stort serveringsvinn som det kommer liksom aldrig på tallriken. Som också givetvis påverkar matsvinnet rejält. Jag ska inte upprepa, jag har fått många av de här svaren ifrån kostenheten där man har redovisat antal portioner, hur man arbetar med matsvinn. Det kvantitativa resultatet så här långt, ja givetvis har man börjat väga och sådant, man har inköpt vågar och allt sådant för att kunna väga i mottagningsköket. Och sen kan man säga vägandet, ja det är klart det är för en uppfattning om mängder givetvis. Som är en del i det hela. Sen är det givetvis också synpunkter till kosten. Väga totalen är ju en sak. Man kan ju också se, nej, är liksom ingen som vill äta potatis, det blir mycket svin och potatis, ja då måste man liksom ha det med sig. Vad är det, ska vi ha någonting annat än potatis som man liksom kan analysera maten? Och vad är det för innehåll och förändra utifrån detta? Här redovisas ju lite hur man började det här arbetet, men tyvärr så stoppades det upp i pandemin rejält. Och det nämner man att man inte kunnat arbeta aktivt med matsvinnet och det är inte många som vägt sitt svinn. Man är ju beroende av siffror och kommentarer från mottagningsköket för att då kunna jobba mer aktivt. Utmaningarna framåt, ja man ser ju fram emot att kunna arbeta mer aktivt med matsvinnet och dialogen med mottagningsköket. Då den är oerhört viktig. För att kunna förändra, förbättra så behövs det samarbete och att kosten får till sig vad som är bra eller mindre bra. Sen kan man alltid fundera en del. Vi har pratat i olika sammanhang om det här med cook and chill eller någonting sådant. Cook and chill är ju faktiskt en metod att kunna hantera kosten på ett annat sätt. Att kunna istället för att kasta maten kunna spara, ha den kyld, fryst och kunna använda den. Den är inte förbrukad bara för den är uppvärmd vid ett tillfälle. Så att här finns lite sådana här saker som man skulle kunna jobba vidare med. Som också centralköket säger att man vill gärna det här, men då gäller det här med att mäta dialogen med mottagningsköket, att utveckla detta. Okej, tack så mycket. Tack för detta, Ronny. Vivica Andreasson har begärt vård. Varsågod. Tack fru ordförande, kära ledamöter, åhörare och publik ute. Jag vill börja med att tacka Annika Wink faktiskt i Centern, för det var tack vare er motion som jag kom på det här kan ju inte bara vara ett bekymmer utifrån att man har svårt att veta hur potatissalladen ska serveras ute utan på 30 matlådor, utan jag tänkte att det måste vara större än så också, och det är så spännande när man liksom berikar varandra genom en säger en sak och sen kommer man på nästa sak i tankegången. Det syns ju också av svaret, 3300 portioner har vi totalt ute på eleverna. Äldreomsorgen är ju en viss del i det. Sen har jag förstått att det stora svinnet egentligen själva bortfallet av maten som vi skickar ut som är för mycket i det fallet. Det vi vill uppmärksamma med den här motionen är ju att vi tror ju på att göra saker mätbart, precis som du är inne på Ronny. Det blir konkret att ta på. Och kan vi på ett vettigt sätt fortsätta det vi har påbörjat för ett par år sedan och kanske komma tillbaka igen, så tror jag i alla fall jag att tittar man på och får att den här maträtten hade vi inte så mycket svinn på, ja men då får man ju samtidigt en viss form av popularitetsbekräftelse. Vad smakar gott ute, vad tycker man om och så vidare. Jag tror också att det skapar ett engagemang och på det viset får ihop en dialog mellan varandra. Och kan göra saker bättre. Och vi kan då se också lite vad vi är inne på. Vilka rätter fungerar för våra äldre? Vad tycker man är gott? Vad tycker man är mindre gott?
Och då tror jag generellt att det kommer bli roligare att jobba med maten och att vi kommer leverera ännu bättre till våra elever och omsorgstagare. Tack. Tack för detta, Vivica. Då går ordet till Minaj Nocik. Varsågod. Tack för ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Var står vi i Åsops kommun? För några år sedan så lyfte våra fantastiska tjänstemän på Sängsbyggnadsförvaltningen denna problematik. Det var två strateger som satt och tittade på siffror och hur det såg ut med detta. Och det visade sig att det var enorma kostnader i pengar. Det var många hundratusen som man kunde göra besparingar i om man tog tag i det. Jocke kan ju kanske fylla på, men jag är lite osäker om det är 2 eller 3 år sedan vi lyfte detta. Och Bygg och Miljö lyfte upp detta och skickade det till kommunstyrelsen. Så det jag vill ha sagt med detta är att man har initierat arbetet. Man har siffror på det. Tyvärr så kom det en pandemi i vägen, som även Ronny har sagt. Men kommunen jobbar med detta och det finns enorma besparingsmöjligheter här. Och ja, besparing menar att man kan investera de pengarna i annat viktigare. Tack. Tack för detta, Minair. Peter Lindberg har begärt ordet. Varsågod, Peter. Tack för det, fru ordförande, ledamöter, åhörare och ersättare. Ni som alla har läst handlingarna ser ju att det kommer en motion som ska godkännas för beredning idag från Centern. Och själv reagerar jag lite i Ronnys svar, där det som tas upp i den motionen inte nämns i svaret på interpellationen. Vi i Sverigedemokraterna har ju själv motionerat ett antal gånger om att stärka det svenska språket i Åstorp, men tyvärr fått avslag vid varje tillfälle. Kanske någonting att tänka på framöver. Tack för detta, Peter. Då går ordet till Bodil Hellberg. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, ersättare. Jag tror inte att vi kommer till rätta med det här matsvinnet så länge vi har ett centralkök. Den enda modellen för att kunna vara en hållbar kommun och ha så lite matsvinn som möjligt, det är att vi har tillagningskök. Börja med skolorna, de skolor vi ska bygga inom närmaste framtiden. Börja där. Och varför kan jag säga så? Rätt så säkert. Ja, vi har ett litet tillagningskök uppe på Björnås förskola och lågstadie. Där har de ju inget matsvinn. De vet ju hur många barn som är i skolan idag. Det är mycket, mycket svårare att veta dagen innan hur många barn som är i skolan. Och det är den stora skillnaden mellan centralkök och tillagningskök. Därför att man måste ju lägga till lite extra på skolorna när man ska beställa maten. För man vill ju inte stå utan mat, man vill ju ha mat så det räcker till alla. Och då tar man till lite. Och sen är det flera stycken som är sjuka av en eller annan anledning. Och då blir det ju ett svinn som man inte kan använda när det väl är uppvärmt. Så det är någonting som vi bör tänka på faktiskt. Och det ligger ju kanske inte i det korta perspektivet, men i det lite längre perspektivet så är det någonting vi måste ha med oss. För att det håller inte längre att liksom bara acceptera att ja, visst, vi slänger lite mat, vad är det med det? Vi kan inte ha det så. Tänk på detta att den mat vi använder här i Sverige, den är till 50% producerad i Sverige. Se nu i Europa, idag, i orostider. Vi kommer att få problem med energiförsörjningen och kanske också med maten. Ukraina kallas ju för Europas kornbod. Väldigt bördiga jordar och väldigt
väldigt mycket jordbruk där. En liten utvikning kanske. Men maten är viktig. Och så, tänk då på att vi håller på att lägga ner jordbruksmark också. Så vi måste värna jordbruksmarken. Vi måste vara rädda om maten. Vi måste i framtiden bygga tillagningskök. Tack! Tack för det, Bodil. Då går ordet till Vivica Andreasson. Varsågod. Tack, fru ordförande. Tack, Minaid, för informationen. Jag vet Joakim har nämnt detta också för oss. Men desto viktigare att sätta igång den igen. För jag är medveten om att det är mycket arbeten som har stått still här under coronapandemin. Och även om jag fortfarande finns kvar här så får vi nog trycka på återstart på ett antal saker. Så vi kommer igång med det. Och jag tror det kan mycket väl vara som du säger, Bodil, att den bästa maten görs på plats i tillagningskök. Men tills vi har det så tänker jag också att man måste nu fundera lite kring arbetssätten som vi har ute. Och kanske inte tänka att det måste vara lite extra. Utan att man faktiskt också, då får ju vi som föräldrar också inte bli förbannade när det kommer hem ett barn och säger jag fick inte det som stod på menyn. För det visar sig till slut i slutet och så tog man fram en annan rätt som man kunde laga till så man slipper det här svinnet. Så jag tror bara det är en fråga om att tänka lite nya banor och kommunicera. Att man tänka i nya banor. Tack! Tack för det, Vivica. Annika Finkbjart, ordet. Varsågod. Tack för det, fru ordförande, åhörare, fullmäktige och tjänstemän. Jag tror att matsvinn uppstår när man inte vet hur man ska hantera den maten som föreslås i kommunen. Ett centralkök ger ekonomiska vinster och jag tror inte att matsvinnet beror på centralköket utan det beror på att om jag som privatperson beställer en maträtt från Rosenberg och inte vet hur jag ska hantera den när jag får hem den till nyår så kan den maten inte alls vara god för att jag har gjort fel, för att jag har värmt upp såsen fel eller vad som. Jag tror det är ett av de stora sakerna. Då slängs ju den maten och det blir matsvinn. Och hur vet vi att de inte har matsvinn uppe på Björnås? Finns det någon statistik på det, Bodil? Det är intressant att få reda på. För att vi fick ju inte något ordentligt svar idag, kanske av Ronny. Jag vet inte, nu ger jag dig kritik. Men lite grann så tycker jag att vi alla ska hjälpas åt och lyssna på våra tjänstemän och lyssna på hur det fungerar i kommunen. Det är därför jag har lämnat in en motion idag, eftersom en stor del av matsvinnet beror på hur den maten värms upp eller hanteras innan den serveras. Jag menar, kan man inte veta hur man tar hand om brunkål eller om man mikrar till exempel potatissallad och kall rostbiff och sen försöker servera det, det är klart att det blir svinn. Så jag tycker vi alla ska ta åt oss av detta och försöka hjälpas åt och minska det såklart. Men det kommer alltid vara svinn, för det kommer alltid vara någon som inte tycker om någonting. Vi vet väl alla hur vi har växt upp, att vem gillade blodkorv? Det var inte många på den tiden. Så att vi får hjälpas åt och försöka hålla det nere så mycket som möjligt. Tack. Tack för det, Annika. Bonnie Sandberg, varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och ersättare. Ja, det är klart det är möjligt att mottagning, eller så att säga tillagningskök som Bodil föreslår, det är ju en modell givetvis. Jag tror egentligen att vi kan utveckla den modell vi har redan idag ännu mer. Idag tillagar vi ju kötträtten eller den rätterna, sen hanterar man en del ute i mottagningskök och sådär. Jag tror egentligen, och det har ju också personalen från centralköket pratat en del om, att de skulle egentligen vilja ha ansvaret helt och hållet. Från recept till egentligen mattallriken där barn eller äldre eller vem det är får faktiskt mat. Kanske inte ens tallriken där, utan man har ansvaret även för svinnet, alltså det som skulle kastas. Jag tror man skulle samla ihop det här så hade man kunnat jobba mer sammanhållet med det. Det tror jag hade varit en större vinst och det hade varit en fördel att göra. Istället för att vi ska bygga en otalig massa kök på alla möjliga håll. Det är möjligt vad framtiden är, men just nu tror jag detta hade varit en bättre utveckling. Och jag tror vi hade utvecklat kosthållningen den vägen. Tack! Tack för det, Ronny. Bodil Hellberg har begärt ordet.
Varsågod, Bodil. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jo, det är väl som du säger, Ronny, allting går att utveckla, och bara man blir medveten om, tillräckligt medveten om problematiken, så finns det kanske lösningar. Det är möjligt. Till Annika vill jag säga att det finns statistik, därför att rektorn på Tingdal säger att hon, när hon tittar på vad maten kostar på Björnås, eller vad den kostar på Tingdal, så är det stor skillnad. Det är alltså billigare att ha ett tillagningskök än att ha ett centralkök. Eftersom hon har samma i sin organisation, så kan hon lätt jämföra. Sen har vi ju ett tillagningskök till som jag glömde nämna sist. Vi har ju det på arbetsmarknadsenheten. Har ett tillagningskök, det står idag, berättat var väl i dagens tidning eller möjligen igår. Ett stort reportage från arbetsmarknadsenheten som nu har flyttat in på krysset tillsammans med vuxenutbildningen. Och där finns också ett tillagningskök. Och det har ju speciella omständigheter kanske visserligen, eftersom det är de som är där som är under arbetsmarknadsenheten som tillsammans med en handledare lagar maten. Men det är saker som vi bör hålla ögonen på. Och inte bara rent slentrianmässigt rulla på i gamla fotspår. Tack för det, Bodil. Vivica Andreasson, varsågod. Tack, fru ordförande. Det här glädjer mig mycket, för att om vi väcker ett ärende i KS kring detta, så hör jag att det finns ju en tydlig majoritet för att driva den här frågan vidare och utveckla. Och då kan vi gå från tro till att ta reda på riktig fakta överallt. För en fakta är ju dock, jag måste bara kommentera, är ju att grundskola och förskola har alltså 3300 portioner. Matlådorna som går hem är 30 portioner och se. Särskilt boende 160 portioner. Jag tror inte alla som tillagar maten på särskilt boende inte vet hur man serverar potatissallad och rostbiff. Sen förstår jag att det finns förbättringsmöjligheter att göra. Men oavsett, 3300 portioner, är det ett svinn på 5%, så är det liksom lika mycket som det är på särskilt boende i antal portioner. Så att jag håller med dig, Ronny. Här finns saker att utveckla, och vi kommer återkomma i kommunstyrelsen och väcka ett ärende där. Tack! Tack för det, Vivica. Det finns ingen mer talare anmäld. Kan fullmäktige anse den interpellationsdebatten för avslutad? Ja. Så det jag. Och med detta så begär jag en auktionering på 10 minuter. Vi har lite tekniska vi ska fixa till här. Så ut och sträck på benen. 10 minuter.
Känner ni er redo att återuppta mötet? Ja. Jag ser ni rusa till era platser. Det tar jag som ett ja. Svaret är ja. Så, kära ledamöter. Då återupptar vi mötet. Och vi kör igång med ärende nummer 10. Och det är ett beslut om antagande av en ny översiktsplan för Östers kommun. Jag ska se en talarlista. Där var den. Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och ordförande. Ny översiktsplan för Östers kommun. Vi har ju tagit tidigare beslut 2017 att den gamla översiktsplanen är inaktuell och jag har samhällsbyggnad som varit uppdrag att ta fram en ny översikt. Sen har vi... Jag tyckte väl. Det sker inget ljud på, ursäkta mig. Då börjar vi om från början. Jag tror inte det. Vi tog beslut 2017 att gällande översiktsplan från 2012 var inaktuell och att vi skulle arbeta fram en ny. Och sen har vi arbetat med det under åren här. Nu har vi ett förslag till eller en antagande handling av översiktsplan 2021 har nu upprättats. När vi hanterade den här frågan i kommunstyrelsen så kom det ett antal yrkande, 11 stycken. Normalt när man jobbar med en översiktsplan så är vi delaktiga från de olika partierna. Vi har möjligheter att inkomma med synpunkter under samrådsskeendet. Vi har möjligheter att inkomma med synpunkter under granskningsskeendet så man kan komma in ordentligt. Och skälet till att göra det är egentligen att det här ska in i underlaget. Att andra också ska kunna ta del av yrkande och sådant hela vägen. Då blir det lite svårt att gå in och börja ändra. Det innebär kanske mer korrekt att man borde återremittera det, så man får arbeta om, man får prova med kanske en ny granskning eller någonting sådant. Jag har tittat på en del av de yrkandena som lades. En översiktsplan ska ju vara att se framåt. Vi tar höjd egentligen mot 2040 och sådant. I förslag här så vill man ta bort en del område från översiktsplanen. Och jag har respekt för att man kan vilja så. Man vill inte att det ska byggas där och någonting sådant. Men det borde ju framkommit långt tidigare, inte i antagningsskeendet eller någonting sådant. Här är utredningsområde som man vill ta bort ifrån översiktsplanen. Kan man också tänka olika. Utredningsområde är ju borttagna från markanvändningskartan. Av det skälet att utredningsområdena, och det har länsstyrelsen också tyckt till om, att
Ja, de tyckte det var bra att man tog bort det från markanvändningskartan. För det är lite så att det är ju kommunens eget att utreda de här möjliga områdena. I det här fallet är det ju för bostadsändamål och sådant. Det här innebär ju att man har ett tänk långt framåt i tid. Att se framtiden an. Att se möjligheterna att i framtiden titta på att utreda det här vidare. Det kan också vara att titta på möjligheten att köpa upp mark. Har vi inte på något vis angivet i översiktsplanen så tror jag vi får svårt att köpa mark. Sen kan det, tanken vara att man inte vill bygga där, och det är kanske bakgrunden. Men det är ändå så. Det borde ha varit med långt tidigare. Sen har en del andra punkter, en del av redaktionella art och sådant, och det tycker jag är bra att man har upptäckt, påtalar och sådant, att vi korrigerar en del material. Den här långa arbetstiden med översiktsplanen innebär att en del faktauppgifter har ju faktiskt hunnit bli lite gamla. Och en del av dem har man pekat på här och sådant. Här är vissa bitar i den som i översiktsplanen säkerställa att det fastställda utbyggnadsområdet i Kvidinge från 2012, Prästamarken, fortskrider med hög prioritet och sådär. Ja, den är ju utpekad. Här gör vi ju detaljplanarbete. Det är ju redan liksom utpekat. Det här är ju lite kaka på kaka. Här är annat att man ska utreda en planskild korsning med Trafikverket. Alltså det är ju frågor som jag anser att det är en fortsättning efter en översiktsplan, att man i ett åtgärdsplan bara titta vad ska vi göra vidare framåt eller någonting sådant. Ja, att trafikplanen är antagen under 2021, ja, det är ju inget konstigt, för det är det. Att man rättar till en del sådana saker. Vattenförsörjningsplan, ja, den har vi också svarat tidigare i tidigare ärende. Den ska göras, men vi måste se över liksom framtida vattenborrar och var vi ska hämta vattnet ifrån. Därefter får man ta fram en vattenförsörjningsplan. Så det är också någonting som ska göras. Att man nämner det så här, ja, klart, det är en förstärkning kanske. Att vindbruksplanen från 2013 revideras, att energiplan från 2004 revideras. Där är ju fler underlag, tror jag, översiktsplanen, som en del material som börjar bli ålderstiget, som man behöver säkert titta över och uppdatera. Någonstans tycker jag lite att här letar man saker för att egentligen bara ha någonting att tycka till. Jag tycker liksom att detta borde kommit långt tidigare. Men vi hade en viss diskussion i kommunstyrelsen. Det blev majoritetens förslag, inte mitt förslag i det här. Vi tyckte något annat. Vi provade med voteringar vid några tillfällen. Men där fanns en majoritet för de här förslagen. Vi har tittat på det ifrån styrets sida. Vi kan inte jättenöjda med en del av formuleringar och sådant. Men jag ser också ett värde att vi är överens om en översiktsplan. Det tror jag är ett värde om man kan samla ihop sig, faktiskt vara överens. Detta är vad vi vill. En del av det här hade jag velat haft på ett annat sätt. Men det är klart, var det en majoritet för den här utformningen, så ska jag avrunda det här med att då yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Ronny. Jag ser, vänta ett ögonblick. Bodil, hon har begärt, vad står det där? En replik till Ronny Sandberg. Varsågod, Bodil. Du får nog trycka knappen. Den var nu stängt av. Jo. Nu så. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och ersättare. Jag tycker också, precis som Ronny, att detta kunde kommit tidigare. Det fanns en remissomgång där alla partier kunde ge sin syn på detta, på förslag till översiktsplan. Liberalerna var det enda partiet som lämnade remissvar.
Vi tillhör gänget som värnar jordbruksmark. Och därför menar vi att det viktigaste är ju att förtäta de områden som går att förtäta. Men trots detta så är det klart att man måste bygga på jordbruksmark. Och de viktigaste områdena nu som är aktuella, det är ju Prästamarken och Björnekullaås. Björnekullaås är inte precis jordbruksmark, men Prästamarken är ju jordbruksmark. Men visst, ska ett samhälle växa så måste man ju göra avkall ibland. Men i vårt remissvar så tog vi upp samma saker som nu finns i kommunstyrelsens beslut. Det är Kvidinge längs med 21 och det är Nyvång. Så att hade fler lämnat remissvar i samma anda så hade vi ju inte haft problematiken idag. Nu tog ansvarig tjänsteman på samhällsbyggnadsförvaltning ingen större notis om liberalernas invändningar. Och ska man vara snäll så kan man ju tyda det så att man menade kanske, Ina Andersson menade kanske att alla andra var tysta och snälla. Då var de väl med på banan och tyckte att det här var ett jättebra förslag. Och det enda som då inte riktigt var med på noterna, det var liberalerna. Och då tyckte hon väl att det var marginellt, det var inte så mycket att bry sig om tydligen. Men det är synd att inte fler tog chansen att lägga ett remissvar. Jag vill inte ha någon synpunkt på skuldfrågan här, men det är ju ändå, det är lite så, precis som Ronny säger, det här kunde kommit tidigare. Tack så mycket. Tack för den repliken, Bodil Hellberg. Jag får bara säga att alltså, du begärde replik på Ronny Sandbergs anförande. Okej. Okay. Det blev, i mina öron blev det inte en replik på Ronny. Då var det din synpunkt om själva ärendet. Men jag tänkte du kunde ha begärt ordet när som. Det hade gått jättebra. Nu är det i alla fall Roger Nilsens som ska få begära ordet nu. Varsågod, Roger. Tack, ordförande, ledamöter, åhörare, ersättare. Ja, jag delar ju inte Ronnys uppfattning och det händer ju att vi inte har samma uppfattning. Vi var ännu tidigare då, Bodil, och jag vet inte vilket som är mest rätt. Och jag ska inte utreda vilket som är mest rätt, var du ska lägga det. För vi hade workshops i början där arbetet startade och där la vi. Och där plockade vi väck utredningsområde och andra områden som var då inte utrednings utan som var tänkta. Det sa vi, det påtalade vi redan där. Att det sen inte togs notis om det eller det fanns med. Nej, så var det. Och vi skulle kanske återkomma ytterligare en gång där. Men att vi framförde synpunkterna, det gjorde vi. Sen på workshopen och det här, då har vi inte diskuterat direkt texten. Och jag tycker det är bättre att ändra direkt felaktiga texter. Vi får inte göra om misstaget. Ni har ju blivit lite resonabla nu. När det gällde bokslut så har vi ju fel årtal med. Då vill ni inte ens gå med på rätta årtal. Jag menar, det blir ju olyckligt. Så det är väl jättebra att vi kan komma överens. Och om du nu hade synpunkter på en del saker och vi kunde gjort dem ännu bättre. Vi träffas rätt ofta, Ronny. Då kunde du ju sagt det. Så kunde vi väl tittat på det. Om vi nu skulle justera att någon. Det har gått ett antal dagar sedan KS. Det är mycket möjligt att vi hade kunnat bifalla. Det är klart att vi ska ha det bästa materialet för det hela. Det tycker jag. Och när det gäller jordbruksmark och det här, och ja, det är utredningsområde, men där tycker jag tjänstemännen sa det bara när vi hade det på KS. Vi ska ju inte ha med områden om vi inte tror på dem, om vi inte vill. Och någonstans känner vi, då måste vi sätta ner foten. Vi kan inte ha texter som går direkt emot varandra, där vi säger att vi ska värna om saker och ting, det ekologiska, hållbarheten och lämna över saker och ting, och förtäta så mycket som möjligt. Och sen så vill vi ändå
bebygga ganska mycket av den lilla jordbruksmark som Åstorps kommun har. För vi är inte en stor kommun ju. Så jag tycker det blir fel. Och det delade ju tjänstemannen. Och här har vi inte lyckats bli överens. Hur ser vi på det här? Och vi kan alltid ha enskilda ärenden som vi tycker är viktiga. Men vi kanske borde tänka lite på en strategi. Hur mycket av vår jordbruksmark är det rimligt att vi bygger på? Jag tror nämligen inte det är så mycket som vi i denna tar utgångspunkt att vi skulle kunna bygga på. Så där tänker jag att vi får studera. Och vi får väl se om vi kan väcka. Jan Henriks och jag pratade inför KSAU och Jan Henriks nämnde det. Där ser du lite annorlunda. Men jag hoppas att vi kan fortsätta tala med varandra så att vi kan komma överens och gå framåt. Men jag säger det igen. Jag tycker det var synd. Det är mycket möjligt ni hade kunnat gjort någon ändring här som hade blivit ännu bättre. Det är mycket möjligt. Men nu är det ju lite svårt då. Mm. Och jag yrkar givetvis bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för det, Röver. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod. Tack för det, fru ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, antagande av ny översiktsplan för Åstorps kommun, ett gediget dokument. Många som har lagt ner mycket arbete i det. Dock så får man politiskt hela vägen lägga yrkande, även om att det kanske finns stunder att det vissa skulle kommit. Men vad jag mest vill ha sagt är att jag tyckte Roger Nilsson hade en bra tanke där när det gäller så här viktiga grejer och det kommer upp, det står emot varandra. Så hade det varit bra om vi kunde haft den diskussionen emellan och kanske kunna jämkas. Men jag vill också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Åsa Holmén har begärt ordet. Varsågod, Åsa. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och alla som lyssnar. Översiktsplanen har varit genomgången på ett ganska nytt sätt genom det här med workshop där alla politiska partier har deltagit. Och sen har ju då medborgardialogen på grund av pandemin varit lite bristfällig, ordförande. Det har inte varit den naturliga dialogen som man har i andra skeden när vi tar fram en översiktsplan. För vi inom politiken, vi har ju alla möjligheter. Vi sitter på olika instanser och föra fram våra åsikter. Men det är ju medborgarperspektivet som är jättecentralt här. Moderaterna har fört fram sina synpunkter på workshop och jag tror det är fler politiska partier som har gjort det. Dessa minnesanteckningar har ju förts under tiden. Sen finns de inte med här i handlingarna, vilket kanske är en brist i detta fallet eftersom där kan man inte följa ärendet helt. Vi valde att skriva ihop ett remissvar ganska tidigt i det här skedet med våra inputs. Och sen har vi ju från Åstorpsalliansens sida lagt yrkande i arbetsutskottet. Och det är ganska tidigt skede. Och sen har det vandrat vidare till kommunstyrelsen. Så det finns ju möjligheter att, precis som Roger säger från Moderaterna, att ta den bollen vidare. Samtalen, ni har beredningsmöten i olika sammanhang. Där finns det alla möjligheter att nå fram till någon form av kompromiss i så fall kring de här olika delarna som vi då har yrkat redan i kommunstyrelsens arbetsutskott och som bygger på olika uppfattningar längs vägen. Sen är det ju också viktigt, ordförande, att detta är det högsta politiska organet, att vi är folkvalda. Vi lyssnar in våra medborgare, tar input av det som då
håller på att ske kring vår jordbruksmark. Vi tar den i anspråk till olika sammanhang. Vi hade ett ärende förra fullmäktige där vi valde att placera en återvinningscentral på prima jordbruksmark. Och det är klart att vi måste ta intryck av var lägger vi våra bostäder. Var är den mest optimala platsen? Dels är det ju jordbruksmarken som vi är då måste ta del av och se vad är den värderad till, men även placeringen. Och vi ska ju inte skicka den politiska viljan och säga att utred detta, lägg resurser på bygg- och miljönämndens kontor när vi inte har den politiska viljan att utreda vissa områden. I Kvidinge, i Nyvång, som vi här har yrkat. Sen har vi förstärkt vissa bitar som står i översiktsplanen kring behovet att se över energiplan och vindbruksplan och ta fram en vattenförsörjningsplan. Allt detta nämns i översiktsplanen. Och det står varje parti fritt att lägga in vad vår vilja är. Och det har vi gjort i ett tidigt skede. Det står också talat om den planskilda korsningen, behovet av den i Kvidinge. Vi som har då varit med när vi beslutade om en annan korsning i Kvidinge. Vi som var på den förlorande sidan kring den här planskilda korsningen. Vi ser ju behovet av att förstärka säkerheten och minska olyckorna. Och på det sättet då trycker vi in detta i översiktsplanen på ett tydligt sätt. Det står talat om det i planen och därför har vi möjlighet att yrka och förstärka detta. Så jag biträder kommunstyrelsens förslag som också verkar vara fullmäktiges förslag framåt. Och det är en bra utgångspunkt att det finns ett enigt fullmäktige, precis som när vi tog förra översiktsplanen 2012 så blev vi också överens om planen framåt. Tack. Tack för det, Åsa. Och det finns ingen mer talare än jo, min sanna då. Nu kommer Ronny Sandberg. Varsågod, Ronny. Tack för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Jag har ingenting emot att man tycker lite annorlunda och sådant. Jag var också med på en del av de här workshopparna och allt sådant. Det jag egentligen vänder mig emot är att vi ska lägga tankar, idéer där. Det gjordes ju. De här workshopparna var mycket anteckningar. Vi hade också möjlighet att skicka in synpunkter och sådant vid flera tillfällen i det skedet. Det jag vänder mig lite emot är att det här borde ni följt upp. I samrådsskedet, i granskningsskedet så hade det följt med underlaget. Nu blir det ett bekymmer lite för tjänstemännen när vi tar beslutet om det hela. Man hinner liksom dåligt att göra om översiktsplanen utifrån de här förändringarna. Och sen ska det skickas till länsstyrelsen som också ska ta del av fullmäktiges beslut här. Det är mer den processen i sig som blir lite felaktig. Men nu är vi där vi är. Tack för det, Ronny. Rögen Nilsen, varsågod. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag får ta en liten replik på det. Ronny, jag tycker också att det finns ett ansvar. Styr man i minoritet så kan man inte räkna med att bara få igenom sitt. Utan då måste man faktiskt prata med andra partier. Hur får jag igenom detta? Nu har det gått ganska smärtfritt för dig i Åstorp skulle jag säga. Därför att oppositionen kanske inte har varit överens. Därav har du kunnat få igenom. Men jag hävdar att det ligger ett ansvar på den som styr en kommun om man är i minoritet. Då måste man hitta en samarbetspartner i olika ärenden för att komma fram. Så att det finns ett ömsesidigt ansvar här.
ansvar här i så fall om detta ärendet inte har gått fullt ut på det bästa sätt, vilket det nu är. Tack. Tack för det, Roger. Nu finns det ingen mer talare anmäld. Nej, är fullmäktig redo att gå till beslut? Så det var jag. Och vi har ju endast fått ett yrkande, och det är ju från, och det är ju yrkande att bifalla kommunstyrelsens förslag, och det har ju kommit in ifrån Ronny Sandberg och Roger Nielsen, Peter Lindberg och Åsa Holmén. Är det mig rätt uppfattat? Ja. Svarade jag. Och då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Svarade jag. Jag hörde det sucket. Ja, så var det. Ja. Då är vi på ärende nummer 11. Planläggning av Björnås, en fördjupad översiktsplan. Tror att Ronny Sandberg via året, det gjorde han. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare, ersättare. Även här hade vi ju en diskussion lite kring det här ärendet. Egentligen inte en oenighet om att göra en fördjupad översiktsplan på Björnås, för det var vi ju egentligen överens om. Det blev lite en diskussion om vi skulle återremittera ärendet. Det kopplades ju lite till att finansieringen till viss del skulle skötas genom överblivna medel från översiktsplanarbetet. När nu översiktsplanen inte var alltså, med fler yrkande och allt sådant, och man behöver göra om en del av underlaget utifrån de här 11 förslag till beslut som vi, eller beslut som vi har tagit, så är ju inte arbetet riktigt färdigt och sådant. Så att det blir en liten diskussion om finansieringen i det hela, och förslaget till beslut är ju att samhällsbyggnadsförvaltningen får i uppdrag att ta fram en ny fördjupad översiktsplan Björnås som får finansieras inom kommunens ram. Den är ju lite vag på sitt vis, men Roger han hade refererade till ett samtal med vår ekonomichef att läget ser väl bra ut för 2022. Det innebär att det är rimligt att det är ett överskott och sådant i den ändan. Så kan man i sig säga inom kommunens ram, ja det är klart, vad är det, hur mycket är den, hur mycket kommer det här att kosta? Det är klart att det finns några frågetecken eller någonting sådant. Men vi var angelägna alla att vi ska komma igång med det här arbetet. Sen behöver vi nog vara noggrannare med förslag till finansiering och någonting sådant. Men jag lägger inget annat förslag här, utan jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Ronny. Då går ordet till Roger Nielsen. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det är mycket möjligt att det kunde stå lite annorlunda eller så här, och vi kunde ta det under kompletteringsbudgeten som vi tar nu här strax. Men att det finns pengar som det ser ut nu, och en budget är en budget, den är inte en exakthet. Det kan vi väl väldigt mycket se. Det går att se på de senaste 2 åren. För vi har haft väldigt ont om pengar, ändå gjorde vi rekordår. Av inte våra egna pengar så att säga, utan att vi har fått av staten väldigt mycket. Så att det där är svårt. Och SKRs prognoser på skatteintäkter kommer långt innan, och de är inte alltid rätt. Och det är ju de nu som har visat sig de senaste i november och december här. Jag tror det är december den har kommit. Så kommer vi ju få ett överskott i kommunen på den budget vi har lagt. På grund av att vi får större skatteintäkter än vad vi räknade när vi la budgeten. Så att det här, och det var ju inte sagt innan exakt hur mycket det skulle kosta, utan det var ju de överskjutande på översiktsplanen, och där var inte så mycket pengar över, så det handlar ju inte om några jättestora summor. Så vi är ju inte i närheten av det överskott vi såg eller ser nu för 2022.
Så jag ser inte problemet. Sen om texten skulle vara annorlunda och vi skulle titta på kompletteringsbudgeten och vänta dit. Men eftersom vi ser det angeläget och som sagt var, som budgeten ser ut nu så finns pengarna. Tack. Och jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet till Åsa Holmén. Varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och alla som lyssnar. Fördjupad översiktsplan, ärendet Björnås. 2012 tog vi en översiktsplan. Efter att vi antog den översiktsplanen, ordförande, så var tanken att vi skulle göra en fördjupad översiktsplan på Björnås. Nu har det gått 10 år. Nu ser man möjligheten att man har lite medel över för att man inte har täckt upp hela den budgeten för översiktsplanen. Och nu ska det bli gjort 10 år efter. Så det är ju på sin plats att yrka bifall till att göra den fördjupade översiktsplanen på Björnås, som kanske är det mest attraktiva området vi har i vår kommun och som behöver utredas. Det behövdes utredas 2012 och det behöver utredas nu. Och det behöver finnas med i kommunens ram eller resultat. Det brukar ju de styrande använda sig av. Att det är så finansieringen kan se ut. Det har vi sett i olika förslag från Socialdemokraterna och Centern. Så det här är ett prioriterat område, så det är att bara instämma i ett bifallsyrkande till kommunstyrelsen. Tack. Tack för det, Åsa. Då går ordet till Minaj Nocik. Varsågod. Tack för ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Men jag vill även tacka att vi har kommit till den här punkten. För det var inget lätt beslut i bygg och miljö att säga nej till fortsatta bygglov och utbyggnationer på Björnås. För att det är ett attraktivt område som jag har sagt här. Så jag är jätteglad att detta har kommit upp och jag hoppas att det fortskrider smidigt. Och att de som vill och kan flytta upp dit gör det. Tack, tack. Tack så mycket, Minaj. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod. Tack för det, fru ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Vi yrkar bifall till det här i kommunstyrelsen och vi vidhåller vårt bifallsyrkande och nu till kommunstyrelsens förslag. En sak som har hänt liksom nu när det här har kommit till känna så att man har faktiskt pratat med ett par invånare, antagligen då boende i närområdet och som har visat en oro över det här. Men till dem kan man bara säga att nu får de ju chansen att påverka under resans gång. Så att där finns alla möjligheter. Tack för det, Peter. Och det finns ingen mer talare anmäld. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Så är det, ja. Och vi har fått in ett bifallsyrkan till kommunstyrelsens förslag. Det har vi fått in från Ronny Sandberg. Och till detta har vi även fått bifall från Roger Nielsen och från Åsa Holmén, från Minaj Nocik och från Peter Lindberg. Är det mig rätt uppfattat? Så är det, ja. Och då har vi bara ett yrkande att ta ställning till och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Och jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Så är det, ja. Då är vi redo. Nästa ärende, då har vi uppföljning av det systematiska arbetsmiljöarbetet för 2020. Jag antar att Ronny Sandberg blir ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige ledamöter, ersättare och åhörare. Här har ju varit ett arbete kring det här. Hitta formerna egentligen för det här, uppföljning av det systematiska arbetsmiljöarbetet.
Det har gjorts uppföljningar i förvaltningarna och ja, respektive nämnd. Men vi har inte samlat ihop det här riktigt ordentligt, utan det här är ju ett tag nu att samla ihop det, göra en övergripande sammanställning kring det systematiska arbetsmiljöarbetet på ett ordentligt sätt. Här finns ett antal punkter i förslag till beslut där man får se över reglement och allt sånt. Att årligen ska nämnderna följa upp sin arbetsmiljöområde i en fastsatt mall, så man ska ta fram en mall. Man ska se över styrdokument och allt sådant. Så här är en hel del som behöver göras för att få en ordning på det här. Vi ska också se över samverkansavtal, att den revideringen slutförs och sådant med fackliga organisationer. Så att det här har säkert i olika håll påtalat det här och sådant. HR har jobbat en hel del med det, respektive nämnd förvaltning har jobbat med det hela. Så jag hoppas med det här beslutet så får vi en samlad bild kring det här och en mall och ett system för hur vi ska följa upp det här på ett bra sätt framöver. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Ronny. Då går ordet till Roger Nielsen. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det här var en följetong. Det var en följetong också att vi kanske var ovana vid att få fram det. För vi fick ju tyvärr lite fel årtal och dylikt. Och vi har även påtalat att underlagen är ju inte enhetliga från de olika förvaltningarna. Och det kan jag tycka är en brist, och det har vi påtalat. Och vi har inte lagt något yrkande. Utan det har HR sagt att det kommer man rätta till framtiden. Här har varit eftersatt. Vi har ett ansvar, vi som sitter som politiker, att följa upp detta. Inte genomföra eller så här, men faktiskt följa upp att kommunen tar sitt ansvar. Att tjänstemännen gör, cheferna gör det de ska. Och det är nog så viktigt. Så jag yrkar också bifall till detta, och vi får ju tacka HR, och får vi se när allt är färdigt, för det återstår ju en hel del arbete som inte är klart ännu. Tack. Tack för det, Roger. Och det finns ingen mer talare anmäld. Jo, det gör det. Åsa Holmén, varsågod. Tack för det, ordförande och ledamöter, ersättare och alla som lyssnar. Arbetsmiljöarbetet, uppföljning 2020, det är ju ett tag sedan. Det fanns en inspektionsrapport från Arbetsmiljöverket 2021 som var rätt så tydlig i bristande rutiner som då Åstorps kommun har i detta området. Och det är ju utifrån det, det står ju i själva ärendet, som man då tänker också att säkerställa och ta fram rutiner, mallar. Och det är väl en sak, rutiner, mallar, men att verkligen arbeta med arbetsmiljöfrågorna. Så inspektionsrapporten, Arbetsmiljöverket, som personalutskottet tog del av under 2021, är ju väsentlig att ha med. Revisionsrapporten som också påpekar bristerna kring arbetsmiljön. Så det är väsentligt att vi har myndigheter och revision som granskar vår verksamhet och de kommer framåt. Så det är föredömligt, ordförande, att vi nu landar i detta vidare arbete. Även om nu det handlar om uppföljning 2020 och nu är vi på 2022. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsen förslag. Tack för det, Åsa. Ingen mer som önskar begära ordet? Nej. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svaret ja. Och vi har fått in bifallsyrkande från Ronny Sandberg till kommunstyrelsens förslag, och det har vi även fått ifrån Roger Nielsen, och vi har fått ifrån Åsa Holmén. Är det av mig rätt uppfattat? Ja. Svaret ja. Och då har vi bara ett ställningstagande, och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Svarade jag. Det var mycket enighet ikväll. Det gillar vi.
Jag hör inte vad ni säger. Så. Nå, är ni redo till en till? Ni behöver ingen auktionering. Ni klarar er. Ni är nika. Ni är på hugget. Det är gott. Då går vi till ärende nummer 13. Förslag till en ny avfallstaxa i Örsters kommun från 1 april 2022. Och Ronny Sandberg via ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det brukar ju dyka upp årligen taxor även från NSRs sida att se över avfallstaxan och de abonnemang som erbjuds. Inga större förändringar denna gången. Här är några små justeringar. Det innebär att kommunen får ett ansvar för pappersinsamlingen. Det har ju förpackningsindustrin skött tidigare. En del sådana små förändringar. Men här var ändå i redovisningen man pekar på att kommunen gör ett visst överskott. Men det var också ökade förbränningsskatter och annat som äter upp en del av det här. Men det är ändå ett plusresultat. Och när vi tittar lite på det här så kände vi att här kan inte finnas en anledning att höja taxan när vi ligger på ett plusresultat. Så förslag till beslut är ju egentligen utifrån den taxeunderlag som vi har fått. Folder Åstorp står omnämnt som beslutsunderlag. Sen är det en förändring i det här på sidan 7 och det har vi också i beslutsunderlaget här tekniska kontoret föreslår den förändringen att när det gäller sopabonnemangen för villaabonnemang, när det gäller 240 liters kärl och 370 liters kärl, där är ett förslag att man skulle höja taxan 75 kronor. Där föreslår tekniska kontoret och det är också förslaget från kommunstyrelsen att där görs ingen höjning på de här abonnemangen. De får inte någon höjning på grund av överskott i renhållningskollektiv. Men det är viktigt kanske att i beslutet här att vi hänvisar till foldern taxa 2022 folder Åstorp och tekniska kontorets förändring så att man har med det som en förtydligande i beslutet. Så blir det lite tydligare underlaget och sådant vilken taxa man föreslår och sådant. Så lite med den justeringen av kommunstyrelsens förslag så föreslår jag fullmäktige bifalla detta. Tack för det Ronny. Och Jörgen Nilsson begär ordet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det här är ju som så att det är väl skönt att vi kanske inte kan höja här. Sen är det det, man ska inte alltid hålla igen så att det blir på gränsen så att man sen får höja för mycket. Men jag tror ju många villaägare eller lägenhet för den skull när det kommer på hyran kanske är nöjda med att inte se en höjning här. Vi är väl rätt många som drabbas av andra höjningar nu för tillfället vad det gäller drivmedel eller el eller dylikt. Så om vi då kan hålla igen här är det ju skönt. Sen delar jag Ronnys, vi hade en diskussion om det här med den rörliga avgiften på 75. Kommunikation är ibland svårt. Jörgen Wallin menade han hade skrivit och lite sånt. Men många kanske läser de här andra underlagen med. Va? Så det kan vara svårt att förstå att vi inte höjer den summan. Så att säga. Så det är väl bra att vi förtydligar och jag tycker det är jätteklokt. Och jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för det Roger. Peter Lindberg, varsågod. Tack för det fru ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det är väl glädjande i de här tiderna där elpriser och drivmedel höjs i skyn och kunna presentera så gott som oförändrad taxa för invånarna. Så att det är bara att hålla med föregående talare och yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Ingen mer talar än med? Nej, då är fullmäktige redo att gå till beslut. Så. Jag var nära.
Ronny Sandberg, varsågod. Jag vet inte, ni yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag skulle vilja att vi justerar lite i det så att det framgår vilken den bilagan det är och deras sida 7, så att det blir tydligt i förslaget. Så. Har jag inte tryckt? Tryck! Vi ska vara... Det är ju för det här med det digitala sändningen och lite sånt, så är det ju viktigt med namnen. Det är rätt. Tack, ordförande. Ja, tack, Ronny. Jag är ju, brukar ju vara känd och påtala när det är såna små fel eller så här. Så det är ju jättebra att du får påtala för mig att jag boomade det. Jag yrkar givetvis bifall till din ändrings på kommunstyrelsens förslag. Att vi justerar det. Tack. Tack. Tack, Roger. Nu är det dig, Peter. Varsågod. Tack för det, fru ordförande. Och jag gör givetvis samma korrigering och yrkar på efter Ronnys yrkande. Tack för detta. Vi ska bara... Vi vill bara vänta lite så vi får med det tekniska. Så, då fick vi det med. I fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svarade jag. Och jag läser här att vi har fått in bifallsyrkande till kommunstyrelsens förslag med tillägget, förtydligande som Ronny gjorde. Och bifall till kommunstyrelsens förslag fick vi även från Roger Nielsen och från Peter Lindberg. Är det mig rätt uppfattat? Ja. Svarade jag. Och då frågar jag fullmäktige, kan fullmäktige bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Svarade jag. Vi går vidare. Ärende nummer 14. Utbetalning av partistöd. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket, för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Väldigt kort. Här är ett förslag från kommunstyrelsen som innebär att partistöd ska utbetalas till samtliga partier under 2022 i enlighet med reglementet för kommunalt partistöd. Och det innebär att då följer man också det här att man har redovisat partistödet för 2021, så att det är redovisat för samtliga partier också. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Ronny. Ingen mer talare anmäl. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svarade jag. Och det har endast kommit in ett yrkande och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då frågar jag fullmäktige, kan fullmäktige bifalla kommunstyrelsens förslag? Svarade jag. Då går vi vidare till ärende nummer 15. Och det är en motion från Sverigedemokraterna, upplysta motionsslingor. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket, för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. En motion om upplysta motionsslingor, att titta på den frågan och också egentligen enligt motionen återkomma med förslag att elektrifiera våra motionsslingor. Tanken är ju god att ha elljusslingor kanske på fler håll eller någonting sådant. Men tjänsteskrivelsen som ändå har ut, eller tjänstemannen som har utrett och sen sammanfattat i en tjänsteskrivelse, pekar ju ändå lite på vad man har. Det är en redovisning av de olika slingorna, men det är klart att det är ett antal som inte är elektrifierade. Man pekar ju också att det är ju inte bara så där att fullmäktige säger att ja, vi vill ha elslingor och sådant. Här är ju en uppskattning på mellan 700 och 1000 kronor per meter. Och det är klart, 9 kilometer motionsslinga och elektrifierade, det blir rätt mycket pengar. Och det var en slinga. Så det hade varit våldsamma pengar. Men det är inte bara en ekonomisk fråga. För det är ju också så att många av slingorna ligger inte på kommunens mark. Vi ska också vara överens med en markägare i så fall om
att få lov att dra fram elljus och sådant. Man har också pekat egentligen på att ja, det kan inte önskvärt att ha elljus överallt i skog och mark, inte överallt men på de här ställena. Då viltet också blir stört och sådant av att man ja, får ljus överallt, så att det är... Vi har tagit en annan gammal motion en gång att vi skulle se över det här med gatljus och allt sånt där. Man tyckte egentligen att det kunde vara härligt att faktiskt ha det lite mörkt någon gång, och att det finns så mycket lampor överallt så vi har ingen mörker i vår kommun, möjligtvis långt uppe på åsen någonstans, men i princip så har vi ljus från alla möjliga håll. Så att man pekar liksom på problem i det här. Vi har haft en diskussion, det är inte allt som vi inte pratar med varandra om, utan någonstans i det här så har ju också kultur- och fritidsnämnden tittat på den här frågan. Deras förslag till beslut är att anse motionen besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Det är också kommunstyrelsens förslag till beslut, och jag tror att jag och Peter var lite överens om att nej, men det är kanske det som är ett rimligt förslag till beslut på den här motionen. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Ronny. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod. Tack för det, fru ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag kan ju faktiskt instämma i det mesta Ronny säger. Jag tycker motionen är en väldigt bra motion. Jag tycker också tjänsteskrivelsen är väldigt bra skriven av Bengt Nordén, om jag inte missminner mig. Men motionärerna har väl varit lite ivriga i sin välvilja, och den tredje att-satsen som innefattar meningen att berörd förvaltning säkerställer att belysning existerar för samtliga motionslingor, den förstår vi också att den inte är genomförbar. Så därför instämmer jag i samma yrke som Ronny Sandberg. Bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Det är ingen mer som önskar begära ordet. Då är fullmäktige redo att gå till beslut. Svarade jag. Och vi har fått in ett bifallsyrkande till kommunstyrelsens förslag. Det har vi fått ifrån Ronny Sandberg och från Peter Lindberg. Är det av mig rätt uppfattat? Svarade jag. Och då vi endast har ett yrkande att ta ställning till, och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag, och det är att anse motionen för besvarad. Ja. Svarade jag. Ärende nummer 16, det är också en motion ifrån Sverigedemokraterna, och den handlar om badhushallens framtid. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod. Tack så mycket, för ordförande, fullmäktige ledamöter, ersättare och åhörare. Här hade vi också en diskussion. Vi hade i vårt arbetsutskott där vi resonerade om den här. Jag yrkade egentligen där bifall till förslaget från kultur- och fritidsnämnden att anse motionen besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Så blev inte arbetsutskottets beslut, utan en majoritet tyckte att man skulle bifalla motionen. Jag tittade och funderade en hel del på den innan vi kom till kommunstyrelsen och resonerade lite om den här. Och lite utifrån att-satserna och sådant, att skyndsamt presentera rådande situation för badhushallen och sådant, lite åtgärder som badhushallen står inför och allt sådant. Så någonstans kände jag nej, men lite, och det är lite vad tjänsteskrivelsen faktiskt redovisar och sådant. Så kände jag nej, men då skulle man lika gärna kunna yrka bifall till motionen. Och det blev också förslag till beslut i kommunstyrelsen att yrka bifall till motionen, och det yrkar jag återigen bifall till. Tack för det, Ronny. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod.
Tack för det, för ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag vill säga det att på KS sist när Ronny han föredrog vad de motionen där, så ska jag väl säga att det tog ett tag innan det gick in vad han sa, att han verkligen, ja, vi orkar bifall på motionen, så att ja, vi har som sagt det var roligt. Ja, jag vet ju också liksom att just med badhushallen där händer mycket. Motionen är från 2020. Där är säkert ett antal åtgärder som är på gång. Så att, men med det sagt så vill jag också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Ingen mer som begär ordet? Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svarade jag. Och vi har fått in ett bifallsyrkande till kommunstyrelsens förslag att bifalla motionen, och det har kommit ifrån Ronny Sandberg och det har kommit från Peter Lindberg. Är det av mig rätt uppfattat? Ja. Svarade jag. Och då fullmäktige endast har ett yrkande att ta ställning till, och det är att bifalla kommunstyrelsens förslag, och det är att bifalla motionen. Jag frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Svarade jag. Nu kommer vi ner till nyinkomna motioner. Vi har fått in tre stycken motioner. Vi har fått in en motion ifrån vi har fått in en, ska bara se mina motioner, ursäkta mig. Mm. Så, den första motionen vi har fått in, det är från Centerpartiet, Annika Fink, en internutbildning av personal som hanterar mat. Vi har fått in en motion från Moderaterna och det handlar om fri kollektivtrafik för äldre 75 plus, alternativ 70 plus. Och jag får påpeka att Vivica, hon har uppdaterat den här motionen. Den finns uppdaterad i era paddor. Att när det står inom Örsas kommun så står det alternativ inom familjen Helsingborg. Och den tredje motionen, det handlar, den kommer från Liberalerna. Och det är om maten måste hamna i magen för att göra nytta. Och då frågar jag fullmäktige, kan vi överlämna dessa motioner för vidare beredning av kommunstyrelsen? Svarade jag. Och nästa punkt är punkten 18 och det är allmänningar och delgivningar. Och jag frågar fullmäktige, kan vi notera dessa och lägga dem till handlingar? Svarade jag. Då är vi färdiga med kvällens samtliga ärenden. Det var en stor enighet. Det var väldigt givande och roligt att se. Det tackar jag för. Då får jag ju be alla att kom hem säkert, ta det lugnt allihopa, var rädda om varandra. Tills vi ses nästa gång. Med detta förklarar jag mötet för avslutande.